Vad är det som är bra i ditt liv som du vill ska fortsätta hända? Det här, det är en smått magisk fråga. Det berättas att Steve DeChaser, en av upphovsmännen bakom metoden lösningsfokus, i början av 80-talet träffade en familj som kom till hans familjeterapiklinik. Och de hade massor av problem, jättemånga problem. I slutet av samtalet satt man med en lista med 27 olika problem. Och då var tiden ute och inget av problemen var tillräckligt tydligt definierat för att DeChaser skulle kunna skicka med dem något förslag på åtgärd. Men han ville ändå skicka med dem något. Och så tänkte han att jag kanske kan göra så att de inte bara fokuserar på problemen. Så han sa så här: tills vi ses nästa gång så vill jag att ni funderar på vad som är bra i era liv som ni vill ska fortsätta hända. Efter 2 veckor kommer familjen tillbaka och rapporterar att allt är bra. De upplevde att problemen var borta. Det här var ju egentligen helt fantastiskt. Det borde inte kunna hända enligt det traditionella problemorienterade synsättet på hur man löser problem när man ska ta reda på orsakerna. Men det hände. Och även om det kanske inte alltid är så här enkelt, så kan du ju testa att använda den här frågan på dig själv. Vad är det som är bra i ditt liv som du vill ska fortsätta hända? Ta en stund och fundera på den.